Tjenare, Mr. Maestro är tillbaka. Ute på turné just nu. Sitter i bilen med Glennart. Som är lite självkända och lyssnar på sin egna låt. Och det är sångaren som kör, Robin. Han är glad idag för att Maestro är med. Jag är överlyckliga som man ska säga. Axel Reppan sitter där i baksätet. Laid back med solbrillen. Inne på fjärde ölen. Kommer bli en bra kväll detta tror jag. Har något att tillägga Axel? Du ska dansa. Du ska dansa. Och ja. Har ni vägarna förbi Uddevalla så kom till Mårtens krog. För att spela Glennars kväll. Tja!